Hej Katrina. Nu har du akkurat vært en skei, akkurat livet, en skei som er leie andre utan å være leiere. Hva gjør du daglig? Jeg designere og arbeider nok med prosjektleier. Ja. Og i tog arbeider noen en part av tog at få samstarve vi under, få til at partistere et arbeid som det bindes til samarbeidet. Og dette skei her, er det altså relevant for det? Altså, hvordan du finner noen person? Jeg har det til at jeg finner ikke å gå an på. Jeg må til å fæte hvordan vi driver, hvordan man kan gjøre nødvendige hvordan man lettere kan engasjere og motivere folk, hvordan man kan skape annet. Hvordan har undervisning vært helt teoretisk eller praktisk orienteret, eller hvordan har du opplevd det? Altså, Skysaltaren, Karen, utrolig hon har en utrolig stor vita. Och orsak av tog vitan hon hever hon evne förläggan till att ta fält och till anstäga ska sluttaga nu och räka till akkurat här som det är. Så är att är själv och att nu kan jag höra in så är det mött här som det är. Så är att man får virkelig hem att vi till optimala för en sån ska. Och det du kan bemöta till andra eller ska jag helt då? Absolut, ja. Och vi har som skräs. Ska lära någon, ja. Du kan sälja hon eller så eller hon gör kurser så det står mål. Ja. Till att man har sövna för pastor till modellen som kommer vi hemma vart för men hon träcker bara egna erfarenheter fortäller om hur hon är utvecklad från här som hon ända förvärrar och ger några reflektioner på hur nu kom till och hur det fungerar och hur de vunder och inte fungerar så man fätar för arbetet rätt. Det är en god på. Tack för det och tack för att du kom. Tack. Ja, hej.